God morgon, min herrskap. Jag heter minister Andersén och ansvarig för den här anledningen. Och det gläder mig att vi är i min egen kommun och bor i Djurås, och det här delar mig våldsamt mycket. Det är en viss uppståndelse kring det här. Jag blev uppringd precis nu av Sveriges Radio. Och jag berättade, och de sa, ja, det verkar vara mycket folk. Ja, så jag blev lite över 200. Och då sa den personen eller tog som hon inte ska säga kyrkan, men så jag kan kolla med. Att det är så bra det är. Ja, då ska vi övergå till det väsentliga för idag, vandringen. Och vi gör så här idag att vi delar upp oss lite grann. Soldaterna, hemvärnsbataljonen, representanterna för dem, de går och ställer upp söder om parkeringen. Och kaptenen Vidin tar hand om dem där, vandrar vidare och ansluter dem nere vid Liskors. De som inte vill gå repbron, som vi kallar det, de ställer upp i mitten på parkeringen, så tar jag hand om dem och går med dem, och de ansluter också i Liskors. Resten av gänget som ska gå över bron här står kvar här vid bron, och Jan-Olof Motelius tar hand om er går i tät. Ingen går förrän klockorna har slutat och så. Ni går ner över broarna mot Sälje, genom skogen, ner till kraftverk som heter Lillstupet. Där kommer ni att få lite vatten och lite tröst kanske utav herrskapet Lämhed som står där. Det kan man tycka det är lite jobbigt och tråkigt. Ni går vidare mot Norrsheden. Där står det två herrar som ska försöka hjälpa till och ta er över riksvägen. Där är en kurva och det är lite besvärligt. Går igenom Borsheden till Högbergsdammen i Mångfjäll. Där finns en klubb, orienteringsklubb som har stugan. Där serveras det lunch. Och jag ska ta bort en fördom på en gång om dansingar. Det är alltså danspris på lunchen idag. Eftersom det här är skadaljonen som bjuder på den. Det låg i kronor. Och vi inte snålar här i gang. Det är bara beräknande. Och det får ni också kanske via. Sen fortsätter ni genom Färsnäs, Rista, lite över vägarna. Och kommer då sen ut vid ett litet flygfält, Raschlanda kallar vi det. Och där går ni över åken till Kom, till Montagård. Och där har jag faktiskt en liten tråkig sak att säga. De kommer inte, de teatergrupper som ska genomföra lite spelande kortvarig gifting på grund av att de är från lidandet och man har alltså fått göra tjänster där istället. Så är det. Men Hemvärnets musikkår kommer. Så ser det ut. Och det som kommer att hända innan vi får gå ut nu och så vidare, det är att vi gör en marsch ut med regimentets fana. Avslutar. Därefter kan vi gå ut och ställa upp. Och är det några frågor så spring gärna på och fråga. Är det några uppgivenheter? Bra. Kapten Svensson. Det här förslaget går.